Om du är på jakt efter en robust wifi-antenn med hög antennförstärkning kan den här Gia 02 vara något för dig. Häng med ska jag berätta mer. Det här är Gia 02, en robust antenn tillverkad i metall. Den har hela 12 dB antennvinst och passar för de låga wifi-banden 2,4 upp till 2,7, vilket innebär att du kan också använda den här med LTE. I ena änden på 3-meterskabeln så hittar man då en RP-SMA-kontakt, vilket gör att den här är primär för wifi. Vill du köra LTE, då kör du en adapter däremellan. Den här antennen levereras med allting du behöver och du har ett antennmastfäste här och du har en fast klammer på den här antenn. En enkel och smidig lösning för dig som behöver ett bättre wifi-täckningsområde helt enkelt. Titta in på vår hemsida och beställ där eller hör du till oss om några frågor. Och mer information hittar du som vanligt på www.induo.com och snår du på 08 659 43 00. Tack och hej!